Nomineringsfilmerna för årets bygge sponsras av Kramo för en bra dag på jobbet. Växjö har fått en ny högsta punkt. Mitt i myllret av arenor och köplador i arenastaden står nu 67 meter höga ikon Växjö. Det började som en idé om att uppföra en ny märkesbyggnad i Smålandsmetropolen hos byggherren APP Properties. Och när en bit mark blev tillgänglig 2014 i den växande stadsdelen slog man till. Arkitektfirman Semerén & Månsson som fick i uppdrag att rita fastigheten hittade inspiration runt knuten. Utsidan på huset är ju röd till stor del, röda band som löper längs alla fasader på huset och följer formen på huset. Men där har vi fått inspiration ifrån idrottsvärlden med löparbanor eller randiga tröjor till idrottslag. Den guldiga entréfasaden på byggnaden som skulle kunna vara ett guldkonfettiregn som ramlar ner över det vinnande hemmalaget. Ikon Växjös 37 000 kvadratmeter rymmer flera olika verksamheter. Tre bostadsrättsföreningar, hotellägenheter, kontorsytor, ett gymnasium, skybar med restaurang med mera. APP Properties ville på det sättet skapa en exklusiv och modern samlingspunkt i Arenastaden. Du ska kunna ha det som fast hotell, fast hemma. Du ska kunna köpa de servicetjänsterna som normalt sett bara förknippas på hotell. Så fånga en all-inclusive-känsla. Hur det kommer sig, ja, vi vill nog göra art of living. Liksom, hur vill vi bo i framtiden? Ja, vi kan inte bara vill bo, vi måste umgås också. Vi har ett gemensamt gym, vi har ett gemensamt spa. Byggtekniskt utgjorde det stora överhänget, eller kepsen, den kanske största utmaningen. Huvudentreprenören Dynacon löste det genom ett system med dragstag med stora betongfundament som tar upp lasterna. Än besvärligare var logistiken på platsen. För att lösa logistiken upp med dels allt material som ska upp i huset, allt folk som ska upp i huset och allt folk som ska ur huset och allt skräp som ska ur huset, så satte vi till en ansvarig för logistik. Så de fick anmäla till honom då, och att på tisdag efter frukost så kommer det en leverans av kabelstegar typ. Då planerar han in det, då fick de en slottid mellan 10:30 och 11:30. Missar man den tiden, ja då var det att ställa sig sist i kön. Och utan den viktiga personen, det hade blivit anarki. I samverkan låg ett stort mått av samarbete med omgivande verksamheter då byggteamet fick förhålla sig till bland annat finalmatcher i hockey och andra evenemang. APP Properties har hela tiden haft målsättningen att ha en stark lokal prägel på projektet. I huset också så har vi försökt att handla upp folk som känner varandra, lokala entreprenörer, göra det närproducerat. Man ska känna en stolthet över huset när man går härifrån eller när man är i huset. Och det tycker vi har lyckats med. Och det tror jag är en rätt stor faktor, bidragande faktor till att det har gått så pass bra. Vi har hållit budget, vi har hållit tid, vi har hållit kvalitet. Det har blivit precis så bra som vi önskat oss.